Yes, vi har gjort skapamat.se där alla kan skapa sina egna matkassar och dela med sig av dem. Istället för att beställa Linas matkasse så kan du nu beställa dina vänners matkassar. Och nu ska vi visa hur det går till. Så här skapar Marcus en fitnesspåse som till stor del består av Kisella. Sen kan man även göra som Conny gjorde och köra sexpack folköl, läsk och Gorbys och Billys panpizza. Så man har valfriheten. Och den här söker igenom matbutiker på nätet. Man kan plocka upp produkter eller recept. Man kan dela kassen med sina vänner. Och man kan även checka out, alltså beställa den här matkassen. Ja, och lite snabbt om affärsmodellen då. För vi vill ju tjäna pengar på det här också. Ja, med en så här social modell så kommer det vara den självklara affiliate-parten för en marknad som fortfarande är i sitt barnspel. Växer så det knakar. Är du klar? Tack! Tack! Tack!